jävla träd i vägen här. Mm. Där. Ser ni? Ja, alltså, om du skjuter sig till så skjuter så sprutar jag med dem. Det är två stycken. Eller så är det en zombie efter. Det var en hunter. Dog han? Nej, han kom ut igen samma väg. Han är där ute. Nej, han är lite rädd, tror jag. Jävlar, nu kommer den här killen med scuba gear. Han går mot tornet nu. Rakt mot tornet kommer han. Är det han med scuba eller? Jag vet inte. Till vänster om dig alltså. Var det han till vänster om dig? Ja, till vänster. Sen nästa snubbe kommer springande på vägen. Precis till höger om vägen. Det är han med scuba. Fick du dem? Inte än. Ser du dem? Nej, två stycken. Är det outlaws? Det är två av dem. Där. Jonas? Ja. Jag är fram och luktar. Öppnar du en dörr? Jag stängde en dörr. Han är död. Gött, glida. Är du räknat till slut? Control. Om jag typ dubbeltappar så sänker jag mitt vapen. Oj, är det du då? Är det du? Ja. Han är död. Bra. Ja, men det är min med. Oj! Jag är död. Någon, jag är död. Någon inne från basen tror jag. Nej, jag tror att han var uppe där du är. Nej, det var han inte, för jag stod med en sten med ryggen. Där jag satt innan och så kom skottet ner. Är du helt säker? Ja, eller sidor så i alla fall. Fan. Skit också. Sidor från vad det? Gör honom eller? Han är död. Fan hände? Gromus eller? Nej. Jag ska 50 meter. Gå inte mindre. Ska sitta längre ner. Vad fan? Vad jävlar, den flög. Ja, jag såg det. Han sitter säkert i tornet. Det är en torn där borta. Jag kan gå ut här. Ja. Nej, jag ser honom. Han är i skogen. Precis. Fan, är det inne eller? Ah. Nej, han är ute. Där igen, han kom blöda ut. Jag får ut inte mer nu, han dog. Den värsta anfan. Snyggt. Han är död. Nice. Under mig. Ja, han kommer upp, han kommer upp. Ranger level 3. Kör hunter.
jävlar med folk inte blev där då. Nej. Och sitta han i... Oj, oj, det var inte han. Ja, jag ser honom. Han är efter mig nu. Han kommer här ju. Nu har jag en yxa. Nu har han en yxa i huvudet. Hello, my friend. I want to talk to you. Oh, you're gonna die. You're gonna die. Oh, now I found a weapon. Nice. Gött. Nu fick han inte längre i alla fall. Var?